Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt Last Team Standing här på min kanal. Jajamän, för det är faktiskt det heter, Last Team Standing. Ska vi se ifall jag dör nu det första jag gör här? Ja, det gör du nog, för det brukar jag göra. Det brukar faktiskt jag med göra, så det är inget konstigt med det. Här kommer det bilar. Nej. Oh, vad det är du... alltså Rockets, nej vad heter det? RPG versus Insurgents. Det är ju massa fotbollar här. Det är massa, massa fordon under oss, ser du det? Uh-oh, här kommer en bil. Jaha, du var här uppe, jag var under. Hur landade han? Ja, du erasade någon. Det gjorde jag helt rätt i så fall. Ja, det gjorde du faktiskt. Bam! Uh-oh. Och så missar jag. Här kommer jag. Nej, jag träffar inte! Nu gjorde han så lite sneak, jag sköt in i väggen och hoppades på att han skulle åka dit. Nej, jag träffar inte! Det har varit en dubbelsmäll på den gula. Jag såg det! Nej! Oh, nej! Gå inte framför mig! Nu sprängde du dig själv, softies. Varför skjuter jag på en bil som den är sprängd? Jag sköt i ryggen på någon som gick in framför mig. Ja, det gjorde du faktiskt. Ja. Vad jag hatar det. Det är nog fan det jag dör mest av, tror jag. Det är att jag går ut över kanten. Jag hör dig. Ja, nej, det hoppas så jag. Miss! Vänta, det står en vit bil här. Den är paj. Den som den är brinner. Under här, ja. Ja, den brinner. Åh, herre min skapare. Här kommer en orange. Kashi. Nej, nu drog jag på fint av spectator. Bam! Nej. Sprängdes den i luften, tror jag. Ja, det gjorde den. Banne dig. Det är två kvar. Nu kommer den till här. Ska jag överleva ett helt race? Det här är helt sjukt. Ja, det är ju helt otroligt i så fall. Kolla nu, den blå kommer här. Du har en i till höger. Åh, herregud. Det är bara de två kvar. Ah! No! Vad gjorde han nu? Han springer! Jada! Du fick han! Jada! En kvar! Men han är död! Nej, han var död också! Han softies, fan klarade jag mig hela rundan där. Plus fick några kills, det är ju helt... Winner, chicken dinner! Tre kills! Nice, jag fick noll! Jag tror vi tog försten till fyra vinster faktiskt. Fyra, ja. Men det var ganska snabba. Ja, det var väl ett par minuter bara. Men! Ja. Nu kommer jag säkerligen åka upp, fastna och dö dirr. Det är lite så jag spelar. Ja, jag spelar, man typ hänger sig på en kant eller någonting. Jajamän. Mycket moln här. Vad är det de skriver? Hashtag RS, Räb och Säb. Räb Raggebus är bäst. Jaha. RS Raggebus är sämst. Väs är whippet bäst. Säb, det är softies är bäst. Ja. Nu tar jag den där cyanbilen. Nu tar jag den här mattsvarta för den var cool. Det är så många som har frågat efter ett nytt Last Team Standing på kanalen. Jag tycker faktiskt att Last Team Standing är väldigt roligt. Men det är så svårt att hitta nya race som är bra. Eller nya Last Team Standing som är bra. Åh, fy fan vad jag skjuten jag blev. Backa. Är det fig? Kör inte jävlar vad jag åkte ner! Varför gjorde jag det? Varför gjorde jag det? Varför? Oh, jäkla bra. Varför gjorde jag det? Hur många gånger har du blivit skjuten på nu då? Jag har varit skjuten på två gånger direkt, så att jag bytte bil. Ja, jag måste byta bil också, känner jag. Ta inte den mattsvarta som står mitt under. Jag tar den orangea som står här borta. Jag tycker den här orangea färgen är väldigt fin. Påminner lite om Fanta som vi för övrigt inte är sponsrade av. Men det är gott ändå. Om ni hör av er Fanta så kan ni skicka en mail till mig chris.whippet@gmail.com. Jag tror det är Coca-Cola Company som äger Fanta faktiskt. Ja, det är ju det. Så är det. Hur många är de kvar? Jag vet inte. Tre. Julle! Åh, jävlar vad långt jag... Julle! Vad långt över jag flög han där. Nej, det men vad gör han? Han är nere i ballongerna. Ballonger? Eller jag menar bollarna. Jaha. Det är ju bollar där under, ser du det? Ja. Nej, men kolla, det är bollar. Jag är också nere i bollarna. Fan vad tätt det ser ut. Jag parkerar på han! Ja då! Aja! Nej, så snodde någon killen där! Någon snodde killen! Ja, men det var bra att vi vann. Jag fick inte riktigt till det så att jag åkte över varje gång.
Ja, jag körde jättesakta andra gången så att jag... Kolla, noll kills! Jag försökte! Låt dig få döda folk i fred. Försökte köra sakta, men jag kan bara vara snabb. Du vet hur det är, Softis. Ja, jo! Ett problem som du har. Ja, absolut. Ska vi se, vad var det de sa? Väs. Så. Väs. Du, kolla på det här då! Ja. Väs. Sväs. Sov vi är bäst. Sov vi. Softwip. SV. Sov vi är bäst. Ja. Fattar du? Sväs. Nice. Jo, säg jag att fattar. Du fattar om då! Fattar du? Gå inte framför mig nu. Ja, jag säger... Oj. Bara jag höll på att springa ut över kanten. Nu det ska det. Man inte göra. Det är så jävla otrevligt om man gör det. Ja, jag går och ställer mig här borta så länge. Ja, do it. Den kommer en cyanbil. Den sköt jag på. Jag med. Mycket fint. Ja, ja. Här. Missar vi. Missar. Vart är bilarna? Nu sköt jag in i ett skyltfönster. Överallt. I skyltfönster? Ja, jag trodde det var en bil som stod still där. Oj! Aha! Oj! Var det Siger som kom åkandes där? I den röda, ja. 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 Fläskträff fick jag på den. Ja, det gjorde du faktiskt. Ja. Bra träff tycker jag att det var. Ja, det var det. Det vill jag nog... Här kommer den rosa bil. Påstå själv. Åh, oh, det var nära. Där träffar jag den rosa bilen. En gång till där då. Här kommer... Träffar vi en. Jävlar! Åh, nej! Oj, vad dum jag är. Ja, samma här. Jag såg bilen framför mig och sköt. Det ska man inte göra när det kommer mot det, för då spränger man sig själv. Vet du? Ska jag berätta en sak? Ja. Jag gjorde exakt samma sak exakt samtidigt. Ja, det så ska man inte göra. Nej, det är... Ofantligt korkat faktiskt. Ja, det var det. Varför får jag inte starta den? Aha! Man kan gå. Jag ser det nu. Jag håller koll på pölsa. Ja, det gör jag också faktiskt. Pölsa med mössa. Pölsa med hatt. Så. Vad gör han? Väldigt fin utstyrsel. Hen har. Hen har. Oj, nej, pölsa akta hen. Dig! Akta dig, bollarna! Men står du och chillar, pölsa? Vad gör du? Vad gör han? Nej, men pölsa, vad gör du? Gå därifrån! Ingenting! Vad fan sysslar han med? Jag vet inte. Varför står han vart still? Vart du AFK, pölsa? På riktigt, vart du AFK? Nu kommer han bli knockad, nu kommer sallad här och slår han. Kolla nu när sallad kommer. Akta dig för sallad! Akta hans kniv! Han har ju... Oj. Vilken miss. Och, vad gör han? Vilken tid det tar för han att döda han. Oj, jäklar! Pulsa, du kan fan inte ringa efter mossan när du står där nere och väntar. Han bara, jag skulle vilja beställa. Jag bara, en kalsone. 100% att man hörde så här. Pulsa, det är mat nu! Och så var han tvungen att springa ner eller någonting. Köttbullar, lämna kalla! Håll käften, mamma, jag spelar GTA! Nu tar vi för givet att han är yngre, det vet ju inte jag. Jag vet faktiskt att han är äldre. Ja, så bara en sån sak. Ja, han är minst 25 i alla fall. Ja, han kallar bo hemma och äta korv hemma och makaroner ändå. Ja, det kan han ju göra ändå. Åh, herregud. Ja, det var... Vi tar en liten paus och så återkommer vi när alla är döda helt enkelt. Och eftersom det blev network... Ja, men lägg av! Error, så får vi börja om. Andra skottet så går någon i ansiktet på mig så jag dör. Eftersom det blir network error så får vi börja om, så skulle jag precis säga det. Vänster. Det stod en bil en meter ifrån dig, såg du det? Nej, då hade jag skönt det. Det gjorde det. Jag står och tittar på de som hoppar upp här och sen säger du vänster så missar han totalt bara för det. Ja, jag trodde han skulle backa bakom! Jag trodde han skulle backa över dig, men han körde framåt istället. Han måste backa under dig. Och jag träffade honom där, underbart. Oh, nice. Jag tror det är nere i bollarna under dig. Mycket möjligt. Ja. Där kommer en boll. Ja, då är det nog någon där. Jag springer ner och kollar så fan. Ja, gör det. Do it. För det var någon där nyss i alla fall. Ingen i bollarna. Nej. Herregud. Det är en boll som hoppar runt där. Vad händer om man skjuter med den här? Prova. Jag tror den åker iväg. Det hände inte ett skit. Men jag missade visserligen också, så att det kan det vara det då. Det kan vara det. Julle! Vi springer upp och tar dem! Ja! Julle är bra på det här, det vet vi. Det vet vi. Ja.
Nej, nej. Åh jäklar vad han körde in i väggen. Ja, han åkte rätt in i väggen där. Ta han nu. Nej fan, så överlevde han. Nu då, han fastnat. Och så missar du. Nej då, jag tror jag tog han där faktiskt. Fick du killen? Ja, erased står det. Åh, oh, där ramlar du nästan liksom. Där fick han igen. Long shot! Mitt framför snoken på han! Ja, det var ju en träff. Var det? Ja. Nej! Herregud, bara längre ursäkta. Nej, men jag vill att han skulle falla neråt. Han är i bollarna! Han är utanför bilen! Då tar vi henne. Akta dig! Fucking akta dig! Kom inte springandes mot mig när jag har raketgivär, bror. Fast de kan ju också plocka upp det. Men hur i helvete är det här? Hur i fucking hell är den? Alltså seriöst! Jag siktar ju inte ner i väggen när jag skjuter! Eller i golvet! Det var någon som skrev det som var död. Bara, åh vad jag älskar pixelkanter. Ja men seriöst! Ja. Pissrotta också! Vi tar lite pauser. Så där förlorade vi den rundan, ja. Så nu får vi hoppas att vi tar den här rundan. Annars blir det tråkigt. Du tog först till tre. Jag tog först till tre nu eftersom vi hade först till fyra förut och jag blev utkickad. Det vet vad det vidare är. Alla blev utkickade. Ja, men vet vad det vidare är nu? Att vi hade ju faktiskt tre vinster när vi blev utkickade här. Ja, precis. Så vi behövde en vinst till sen hade vi vunnit. Så jag känner ju lite så att får vi en vinst här nu så så har vi liksom vunnit då, va, så att säga. Åh nej, jag kommer inte fram överhuvudtaget. Jag tror jag mosar någon här. Ja, det hoppas jag. Ja, jag skalvar här. Ja, nice. Jag tror inte att jag mosade någon. Väldigt många som dog där, hörru. Ja, jag landade på en, men jag tror inte att jag fick den killen. Nej, Ragge döda två, såg jag. Landade på en rackare, så blev jag skalman. Aha. Där nere såg jag någon. Det står en rackare. Nu jäklar ska han få smaka. Åh, herregud vad jag hoppar högt. Ja. Nej, inte här. Helvete hände där då? Jag vet inte. Jag var inte ens närheten till att jag kom fram där. Alltså, jag kom inte fram på första. Nej, ibland så lurar man ju på det. Ibland så lurar man ju på det. Oj. Alltså, kika på lite. Två stycken kommittar där. Tre. Det var ju inte så bra. Nej, två. Ja, jag är två. Ja, jag gör två. Det är tre kvar. Hopp. Nej, ni står på här. Oj, vad jag flyger. Åh, oh, jävlar vad du var träffad. Det vart jag. Man sladdar. Det vart jag faktiskt. Såg du det? Ja, det gjorde du, för det var du är ju gudbil där. Oj, jävlar, han kör upp på flattar. Jag kommer inte fram. Jag ska byta bil. Jag har inte gjort någon nytta överhuvudtaget. Jag har inte kommit fram två gånger och hoppat över en gång. Jag hoppar över nu. Kom inte fram andra gången och första gången så landade jag på någon rackare. Jag skulle egentligen säga att vi har vunnit den här nu. Tekniskt sett så har så har vi vunnit den här. Men vi ska vi köra vidare? Ja. Vi kör lite vidare här faktiskt tycker jag. Herregud, GG easy. GFG, fast gamet är inte slutet. Nej, precis. Vem fasen har gjort denna? Jag tyckte den här var bra den här banan. Ja, jag vet inte vem det är som har gjort denna. In med mera LTS. Är det så i LTS? Nej, det är det faktiskt inte. Men jag tyckte fortfarande var bra. Oj, nu är marken osynlig. Jag ser inte det. Floris lava! Nej, jag eller börjar är jag i luften kanske? Jag såg så jäkla bra. Är i luften. En meme på det där här om veckan. Då så säger the floor is a good anniversary event. Och så var det en gubbe som hoppar upp på någonting och så stod det Niantic rätt över pannan på. Nice. Ja, det var rätt nice. Nej. Jävlar! Håll koll bakom nu då. Håll koll bakom. Jävla lerduva! Där kommer den rackaren. Fuck. Han landade precis. Jag träffade en där. Åh, träffade framför han. Alltså den första som kom och flög, han var död innan han kom över hälften. Åh herregud. Det såg så jäkla coolt ut. Ja. Åh, vem var det som träffade Robban? Förutom jag. Schweiznisch. Robban, du kommer dö här nu. Jag är ledsen broder. Oj, jäklar! Får ni han? Ja, bra. Jag fick en kill! Grejen att jag vågar inte skjuta från det avståndet. För att rätt vad det är så är det någon jävel som kommer och
Åh, sole mio, han är jämte mig. Han är en vit bil, han är död. Åh, ja. Staffan! Var det du som sköt den? Ja. Spring inte framför mig. Jag träffar en vita bil. Åh nej, jag trodde han skulle svänga ner den. Bam! Den du, den tog. Fan också, han dog inte. Vart det? Han byter bil. Åh nej. Jojomensan, han byter bil. Vi både du och jag träffar den där. Ja. Kom fram då. Här kommer den lilla gula bilen. Vart åker han? Han åker runt kvar till det. Träffa han i rumpan! I magen menar jag! Nej men jag missar helt! Åh vad bra träffade vi blå bil! Jag missade den blå bilen där. Den gula bilen träffade vi bra och den grå också för den delen. Ja, oja. Dubbelsmäll där. Åh, dubbelnugge på han alltså. Oj, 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 oj! I luften nu då. Så jävla brålar. Nu tar vi han är blå här. I luften nu. Ja! Dog han? Nej. Han är under. Oj, vem är det som hoppar in i mig? Nu sköt någon på mig. Varför sköt du rätt ner i marken på mig? Det var inte jag. Det var dumt. Här kommer den. Aj, så missar jag. Fy fan, vad sämst. Jag med. Jag träffar taket i alla fall. Ja, vi tog. Den är då. Åh, vad nära. Vit bil. Den där hoppas nätt. Åh, han dog nästan. Han kunde lika gärna träffat mig där. Han åkte åt andra hållet. Oj, vad sämst skjutit av mig där. Han åkte in där bakom, jaha. Det gjorde han, ja. Jo. Det är bara du och jag som lever. Ja, det är det fan med. Ja, det är det. Gigi! Vad gör de nu? Kolla nu, bil, kolla nu. Ja, han byter bil. Ja, där var den. Alltså, det finns... Nu kommer han här. Nu kommer han här. Ja. Bort. Nej, vad fan! Han åkte under. Han åkte under. De koordinerar sig! Ja, äckligt, äckligt, äckligt. Nu då. Nej, det är en till kvar som lever. Jag ser att det kommer... Akta! Jag ser att det kommer ett tillskott någonstans ifrån. Han är under oss. Jag fick han! Bra där! Akta, Whippet! Fan, nu då. Spräng han nu då. Vart är han? Han är precis under. Jag vågar inte skjuta här. Jag vågar inte skjuta. Inte jag heller. Jag dog ju så förut. Åhå. Hur långt går de här raketerna? Ända hela vägen. Du träffade han! Du träffade han! Var det jag som träffade? Ja, det tror jag du gjorde. Nu kommer han igen. Med samma bil. Åh, han kommer dö här. Det är samma bil, ja. Åh, fy fan, stackaren. Träffa han! Bra där! Åh, det är Grebo fick han! Det var Grebo som var kvar. Ja. Oh, yeah! Bra där! Winner, winner, chicken dinner. Då är det nästa match, eller nästa runda också då, som ska vinna. Ja, vi säger det två var nu. Hoppas det håller sig nu. Nej, en var. Nej, vi har två och de en. Har de en? Ja. Så det är bara en runda kvar nu. Okej, okay, ja. Ja, då får jag hoppas att det håller sig. Vad är det nu då? Nu kör vi. Vi kör, ja. Därför det var lite har jag lite och lite rap. Vad fan är det du håller på? Nej, den här tror jag inte vi kommer vinna. Vet du vad det stod där? Nej. Vet du vad det stod där? Jag såg det uppifrån. Det står flygplan där. Vart då? Det står flygplan bakom väggen här. Det såg jag. Här står de. Följ efter mig. Det står två flygplan men här. Men hur då följ efter mig? Vart är du, bror? Kolla på minimappen. Jaha, du är inte här. Okej, du är på andra sidan. Ja, vi börjar på varsin sida. Ja. Bakom väggen stod det två flygplan. Tog du dem då? Ja, ta det här. Ja, gör det. Fast jag vet inte om det är så bra. Nej, jag vet inte, men det jag tyckte det brukar ju inte gå så bra. Det var en ryss som hade gjort den här, för det står på ryska här, out of area. Oj. Crap. Du kan göra ryska, så då får vi inte att det är det så? Där kommer du, ja! Softies, byta! De är ju på undersidan där. Ditt flygplan gör noll nytta alls. Jag var under emellan. Ja, bara någon spräng sån sak. Inte. Oj, vad händer? Vänta vad nu, händer, det är bara en gubbe kvar här.
Jag flög igenom hela skiten och klarade mig. Så, nu kan jag få landa här uppe. Nej, nej! Oh, varför är det så jävla o... Där vann vi. Där dog han. GG. Good game, good folk. Good match winner. Då tror jag att vi vann 2 stycken på raken här, kan man säga. Ja, det skulle jag nog börja påstå. Good folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp nu. Glöm heller inte att kommentera och prenumerera genom att klicka på de här små runda ikonerna. Rikonerna som är längst upp där. Så syns vi imorgon i en helt ny video. Jajamän. Ha det bra. Hej då.